De är ju så korttidsaktiga träd. Så här är ju då brottsplatsen. Det här är björk, dubbelbjörken som fälldes vinter 2017. Och den stod som dubbel kärlekspar. Och den var frisk och den kännetecknar gravplatsens skönhet fortfarande på webbsidan. Haninge.se. Trots att vårdarna har fällt själva sakrala trädet. Och här ser ni, det här är ju fullt möjligtvis bra det här trädet har fällts. Men däremot som ni ser här ser man ju spåren av traktorn som de använder. Kors och tvärs på gravfältet har de kört med traktor. Vilket är otillåtet. Så den tidigare vården hade använt hästar. Och det är därför det här ärendet handlar också om arbetshäst, massmord. Här ser ni hur det blir förstört av traktorn. Man ser ju spåren. Och det finns ju gravar överallt. Här! Som ni ser, så det här är ju den ståtligaste prakteken på hela Jordbro kultplatsen. Det är den här, ja. Och det var ju ytterst förvånande att de behövde krypa in till dess självaste stam och skära av allt på södra sidan. Mm. Och djupt skar de. Märkligt. Särskilt som det är professionella människor som är utbildade att inte skada. Då, därför misstänker vi att det är en ideologisk sabotage. Krigshandling. Ja, här. Här går det här. Här går hela linjen där de har skurit. Här. Och djupt ungefär. Ja. En hel meter in. Och alla har de skurit av. Och jag frågade den urtalade. Varför lämnade ni inte de tjockaste rötterna? För ifall ni letar efter kvarvarande objekt. Och, då kan man faktiskt lämna de tjocka rötterna. Och gräva tillbaka. Men då sa hon, men det var så många rötter, det gick inte att lämna. Helt otroligt. Hej, hej. Hej, idag går det att vara utan mössa. Så nu har vi ju granskat brottsplatsen. Ja, men nu börjar jag ju fatta vad det var planen. Ja. Det är ju väldigt viktigt att se. Det är svårt att förstå när det är bara ord. Ja, jag trodde det var den där lilla krokiga jävla unga ekel som du menar jag tyckte var. Nej, det är den finaste. Den är ju jätteläcker, kolla. Ja. Vilken krona den har. Ja. Den kommer ju torka av nu på den sidan. Det är så synd. Ja, det är inte säkert att den gör. Den kanske reparerar sig. Oj, oj, oj. Den är ju ostabil också. Vinden kan välta den. Ja, jag tror att den klarar.
Vi får ju be till gudarna att den klarar sig. Men sådana människor ska ju inte ha förvaltningsrätt. Inte vad de letade efter där. Det fanns väl ingenting där. De hittade en liten kvartsbit. En liten? Kvartsbit. Kvartsbit. Och en liten... bränd lerabit. Du har skosnöret alldeles. Ja, just det. Jag snöplar på det.